Vi ska berätta om dem som dyrkades i vår värld för 1000 år sedan. Gudarna i Asgård. Om den eviga kampen mellan kaos och ordning. Oförlåtliga svek och omöjlig kärlek. Myter som har gått i arv från gamla till unga. Från mödrar till döttrar, fäder till söner. Som förenat, tröstat och skrämt. Lyssna på Vikingar, andra säsongen. I Sveriges Radio Play.